Hur kan positiva arbetsmarknadssiffror i USA få börsen att falla? Säljer folk krypto för att köpa SpaceX? Och varför är alla så nervösa? Du lyssnar på Världsekonomin. Det går mycket upp och ner tycker jag, Claes. Det känns som man får en flash från EFN-appen eller Bloomberg-appen eller vad man nu har i sin telefon ena dagen om liksom marknaden upp och sen nästa dag är det marknaden ner. Och det känns nervöst. Skakigt. Ja, men du är skakig. Du är aldrig skakig. Nej, alltid helt på säker mark. Men vi har ju haft en kanske förvånansvärt stark börs kan man ju säga istället under våren, inte minst under Iran-konflikten. Så att på det sättet så är det väl möjligtvis, kan man tycka då, lite rimligare volatilitet, men den är ju faktiskt inte direkt kopplad till vad som händer i Iran utan lite andra saker som du var inne på i inledningen. Och det är ju framförallt kan man säga tech-AI-relaterad volatilitet vi ser. Så att det finns ju logik i volatiliteten kan vi säga. Ja, jag tycker vi ska prata om det om en stund, men jag vill faktiskt börja någon annanstans idag. Jag har ju varit singel i ett par år, 3-4 år. Och under den här perioden har jag lyckats dejta en kille i kanske 2 månader, starkt jobbat. Och han var matematiker på en kvantitativ tradingfirma här i London. Och en sak som jag snabbt insåg med traders, de får ju mycket skit, eller hur? Apropå nervositet, nervösa marknader, kanske liksom är det samhället... De beskylls för att skapa volatilitet, ja. De beskylls för att skapa volatilitet. Man kan också ifrågasätta så här, den här samhällsekonomiska vinsten i att folk som är, ja, men som i det här fallet väldigt duktiga matematiker inte bygger raketer eller gör någonting mer produktivt och istället så sitter de på kvantitativa tradingfirmor. Rimliga argumentation. Bidrar dock med likviditet i marknaden måste man alltid. Det är vad de säger. Det är vad de säger när de bjuder dig på drinkar, Claes. Är det sant? Det är en annan sak. Hur som helst. Det händer aldrig kan jag säga. Det händer aldrig. Tror det händer att de bidrar med likviditet händer, inte att de bjuder med på drinkar. Precis. Hur som helst. En positiv aspekt som jag lärde mig under de här 2 månaderna som jag dejtade den här killen är att han var ju fruktansvärt snabb på att svara på sms. Alltså det var liksom helt sjukt, Claes. Det var så här, man skickar iväg smset och så får man svar innan dess. Och jag tänkte att det här rimligen berodde på den här tradingmiljön. Att man sitter, liksom, vissa har ju enorma mängder skärmar framför sig. Och så sitter man hela sin karriär och liksom reagerar på olika saker. Multitasking, liksom sitter och reagerar på olika saker på olika skärmar. Så att han var liksom så enormt snabb på att svara på meddelanden. Helt sjukt. Hade det här varit nu så hade du tänkt, vänta nu, han har ju någon AI-modell som svarar åt honom. Ja, precis. Det här var innan, eller för sig, det var efter, när var det här? Claes, när dejtade, det borde du ha koll på. Ja, jag har koll på det, men det fanns ju såklart, det var ju efter ChatGPT, men det kändes inte som att det var riktigt lika lätt att använda det. Men det är klart, han är matematiker, han kanske byggde sin egen. Eller så är det snarare så att han verkligen svarade manuellt. Ja, det var mycket Python. Ja, men jag tror inte det var det. Nej, det är inte så mycket AI. Hur som helst. Nu till själva historien, att det var en fredag och jag tror att vi hade planer eller någonting och det var den första fredagen en månad och nu ska man tillägga att den här killen höll på med förstås obligationer. Det var den första fredagen i månaden, jag smsar någonting på eftermiddagen och tänker nu kommer han i alla fall inte svara. Men direkt fick jag ett svar ändå. Fråga till dig, Claes. Berätta för lyssnarna, varför är det här signifikant? Varför förväntade jag mig absolut inget svar från den här matematiken på obligationsmarknaden den första fredagen i månaden på eftermiddagen? London. Ja, men då kom ju typiskt den amerikanska sysselsättningsrapporten, arbetsmarknadsrapporten för månaden innan. Så det är en väldigt snabb rapport som täcker någonting som
man mäter ju inte precis så slutdagarna på månaden innan, men det är en snabb rapport som ger en snabb inblick i tillståndet i den amerikanska ekonomin. Och i det här fallet får man ju då säga också att det visade ju det stora intresset han hade för dig, för han har ju stort intresse för den rapporten och ännu större för dig. Ja, väldigt, väldigt smooth, Claes. Nej, men, ja, absolut. Eller så var det bara liksom ren reaktionsförmåga. Är det här världens viktigaste statistik för finansmarknaderna? Den här jobbrapporten? Ja, men det man kan säga i brytpunkter, alltså antingen om man står på toppen i en konjunktur eller för den delen i botten i en lågkonjunktur och man letar efter vändsignaler, då brukar den där vara ganska avgörande. Alternativt att det sker precis före ett penningpolitiskt möte där det står och väger, så brukar det också vara väldigt viktigt. Det här är ju en rapport som är vansklig att lita på, för att den kommer revideras ganska dramatiskt, det vet vi. Bara osäkerheten kring, alltså så som det här samlas in, det är ju inte heltäckande. Det finns ett underlag som är företagssektorn som är mer tillförlitligt än det som görs i hushållssektorn, men i båda fallen så revideras det kraftigt. Så att man kan säga att den har lite mer tyngd än den borde ha, men det är liksom den bästa gissningen just nu för tillståndet i ekonomin. Och det kan man säga att den siffra som kom förra veckan, som vi antar jag kommer in på, den påverkade marknaden, men inte, eftersom vi inte är vid någon typ av, vad vi tror i alla fall, viktig vändpunkt i den amerikanska ekonomin, så är det ändå inte så avgörande just nu. För jag tycker vi ska prata om vad som hände i fredags kopplat till det som jag inledde med, det vill säga i alla fall min upplevelse av att det är väldigt nervöst och går upp och ner och att det är svårt att begripa varför. I fredags kom den här jobbdatan från världens största ekonomi, antagligen världens viktigaste statistik för världens marknader. Och den är oväntat positiv. Den amerikanska ekonomin har skapat, visade sig, dubbelt så många ungefär jobb som marknaden trodde. 172 000 nya jobb i den amerikanska ekonomin. Det här är 3:e månaden på raken som amerikansk ekonomi skapar många jobb, fler jobb än vad många har trott. Man borde tänka... Och det sker i en miljö då där man ska komma ihåg, det har vi ju pratat om återkommande, att tillväxten i arbetskraften är mycket långsammare än den har varit historiskt, och det är till stor del en effekt av administrationens invandringspolitik. Så att på det sättet så har man ju tänkt att det krävs inte så mycket nettojobb i USA för att hålla arbetslösheten konstant, och det behövs absolut inte den här typen av jobbskapande. Så att den här siffran skulle ju i princip då vara förenlig med att arbetslösheten återigen börjar sjunka. Det gjorde den inte. Det är en annan undersökning, en hushållsundersökning. Vi behöver inte fördjupa oss i det. Men det är ju på det sättet ännu starkare än vad själva siffrorna indikerar. För att det är någonstans inte... Alltså det underliggande tillväxten borde vara ännu svagare. Mm. Men vad som händer, och det är det här som jag nu kräver att du reder ut för mig, är ju att någonting kommer som borde vara goda nyheter. Sen kan man förstås öppna på huvudet i den här statistiken och så ser man, oj, det var ganska många statliga jobb i den här, eller hur? Och kanske inte precis den typen av jobb som man vill ha. Hälsosektorn växer ju snabbt, men även andra. Det finns ju en del inom turistnäringen, besöksnäringen som tuffar på rätt bra också. Är det fotbolls-VM-effekten? Ja, är det tidigt kanske? Ja, men det fotbolls-VM börjar väl nu. Jag är inte jag så bra på sport, men det är väl snart. Och det är väl i USA. Och då kanske det krävs... Det är nu, kan man säga. Det är nu, absolut. Precis. Ja. Här. Men med tanke på när den här mätningen görs så ska det väl i så fall komma större effekter av det. Ja, men jag tänker att de borde kanske liksom anställa folk till turistnäringen inför fotbolls-VM. Vi är en liten grupp som får reda på att, eller som kommer på att fotbolls-VM existerar via amerikansk jobbstatistik, men vi finns hur som helst. Positiva nyheter borde det här vara om amerikansk arbetsmarknad. Vad händer då? Marknaderna, apropå nervositet, nervösa traders som är de vi kritiserar i det här avsnittet i alla bemärkelser. De går ner, det faller. Hur då? Varför?
Claes? Vi brukar säga inga nyheter alltså när det gäller alltså Hormuzsundet och oljemarknaden. Inga nyheter är dåliga nyheter. Här kan man säga goda nyheter är dåliga nyheter för att vi har en situation där Fed behöver hantera en inflation som stiger. Och Fed har ju 2 mål till skillnad från Riksbanken. De har å ena sidan ett inflationsmål, 2%, precis som Riksbanken, men de har dessutom ett arbetsmarknadsmål. Och det betyder att om arbetsmarknaden är svag så motverkar det en stigande inflation. Om arbetsmarknaden är stark så är det större anledning att titta på inflationen. Och inflationen är ju nu ordentligt över Feds mål och stigande. Och då har ju marknaden gått från före kriget prissätta att Fed ska fortsätta sänka räntan. Och nu prissätter man faktiskt att det blir en räntehöjning, ändå 25 punkter. Så det är fortfarande kan man säga, det är inte så att, och det sker någonstans under hösten, närmare vintern egentligen, enligt prissättningen. Men det är en ganska stor förändring. Och det har ju också påverkat räntor, som vi kallar det, längre ut på kurvan, så långräntor stiger också. Det har de gjort trendmässigt. De gör det delvis för att marknaden är mer orolig för inflation. Men det görs också för att realräntor då stiger. Vi har ju gått igenom det där i något avsnitt, lite mer fördjupande, dekompositionen av räntor. Så att när räntor stiger så är det ju generellt sett, kan man säga, är man väldigt beroende av domestik ekonomi, ett bolag är det av så att säga, turistnäringen kanske. Då är det inte sagt att det skulle vara en påtaglig negativ effekt på marknaden. Men turistnäringen vad? Alltså, jag hör dig så här långt är det positiv arbetsmarknadsstatistik i USA betyder att Fed kommer behöva höja räntan. Kanske. Höjda räntor är en väldigt stor skillnad från vad man trodde i början av det här året när man trodde på räntesänkningar i USA. Höjda räntor är alltid dåligt för börsen. Alltså nervösa traders. Sälj. Ja, det beror på vilken sektor vi är i. Typiskt kan man säga banksektorn brukar klara sig bra på höjda räntor. Men tech då? Så här. AI. Ja, bra. Då är det ju så här att om vi tänker, här får vi skilja på tech och tech, för att pratar vi de stora techbolagen, de här magnifika 7 och framförallt de flesta av dem, så tjänar ju de fruktansvärt mycket pengar idag. Och förväntas tjäna ännu mer pengar imorgon. Ett AI-bolag, alltså några av dem som snart är på väg ut på börsen, de gör ju stora investeringar, alltså de har ju i grunden inga vinster, i alla fall inte något positivt kassaflöde. Och det marknaden gör då typiskt för sådant bolag, det är att diskontera vinsterna i framtiden. Och vad ska man då diskontera med? Ja, det blir ju en ränta. Och nu måste du förklara diskontera, för vi har fått kritik för det för att du säger diskontera för mycket. Det är rimlig kritik. Ja, men det är ju lite grann den här, en fågel i handen är bättre än 10 i skogen. Att om du tror att det blir en vinst i framtiden, hur mycket är den värd för dig idag? Ja, det beror på. Det beror på vad alternativinvesteringen är. Alltså om du kan få en ränta, vi säger att vi tror att det blir en vinst om 10 år. Och hur mycket är den vinsten värd? Ja, ju högre ränta du får på pengarna idag, desto mindre är den vinsten värd som kommer om 10 år. För att de pengarna som du satsar på aktien idag kan ju du placera på en ränta som tickar på. Är du med? Så när vi hade nollräntor, eller väldigt låga räntor från alla centralbanker, inklusive Fed, då var ju typiskt så att det påverkade ju väldigt mycket bolag. Det var ju också techbolag, det var ju inte minst gröna techbolag som blev väldigt högt värderade. För de tjänade inga pengar, men det fanns mycket potential för att de skulle tjäna pengar i framtiden. Räntan idag, alternativavkastningen var väldigt låg. Så att när man diskuterar de framtida vinsterna så gör man det med en väldigt låg ränta. Och då blir de vinsterna väldigt attraktiva även idag. Så att vid låga räntor så är det rationellt att satsa på mer högriskprojekt eftersom du inte kan få ut så mycket pengar på att bara stoppa in de där pengarna på ett vanligt bankkonto heter det. Extremt förenklat. Fortsätt. Okej. Vi försöker förstå, vad vi försöker förstå är hur positiv arbetsmarknadsstatistik i USA får marknaden att falla. Det är en rädsla för, eller en inräkning av en räntehöjning som i sin tur påverkar börsen negativt. Inte alla delar av börsen, men framför allt
de här AI-bolagen är vad du säger. Ja, och de är ju gigantiska. Alltså hela AI-temat har ju drivit inte minst den amerikanska börsen. Det är väl börsen just nu? Ja, det är väldigt stor del av uppgången åtminstone och en stor del av det totala marknadsvärdet. Och de bolagen är inte särskilt, de är inte så konjunkturberoende. Så om man ser då payrolls, som den heter, den här statistiken, eller brukar kallas, alltså hela jobbrapporten, som en konjunktursignal. Ja, men det går lite bättre i amerikansk konjunktur. Så spelar inte det någon större roll för de här bolagen som ju inte är intresserade av konjunktur utan struktur. Det är en trend i AI som man vill tjäna pengar på. Och den kommer att bestå mer eller mindre oavsett konjunktur, kan man säga. Så att istället för de här vinsterna, om vi ska försöka enligt någon typ av skolbok eller teoretisera den här marknadsreaktionen, och det ska man kanske inte alltid tro att man kan leda helt till bevis, men ändå så kan man säga att det finns ju en logik då att när räntan stiger så ska man i alla fall tänka sig att det här AI-temat stöter på lite patrull eftersom vinsterna blir mindre värda i dagsläget. Men det ska ju också läggas till här att det här temat har ju varit så otroligt starkt. Alltså AI och det som är kopplat till det, för det är ju inte, AI-bolagen är ju typiskt inte än så länge på börsen. De är ju privata och ska bli publika. Men på väg är börsen. Ja. På väg. Det vi har sett istället, det är ju att det är chiptillverkarna, halvledarbolagen, som har rusat. De som är så att säga enablers för AI-producenterna. Och de har ju gått så starkt så att då kan man säga, okej, vad behövs det här för att man ska ta lite vinst? Om man ska avdramatisera den här nedgången, så är det ju inte så att bolagen är direkt, de ser inte snorbilliga ut bara för att det har gått ner lite grann. Men det blir liksom, det blir ju en liten... De är skitdyra. Ja. Beroende på vad man har för förväntningar. Men ja, absolut. Det blir ju en liten... Det blir en anledning att ta vinst när man får den här effekten från ränteuppgången. Så lite grann tycker man ska se på det. Absolut. Ja, så det är rädsla för stora, stygga centralbanken som kommer in. Och hur är det där gamla uttrycket att när liksom det är centralbankens jobb att ta undan skålen med alkoholhaltig bål innan så att festen flippar ut. Det vill säga då genom att höja räntan. Kommer ihåg att och det är det man är rädd för, att liksom Kevin Ward kommer in och tar bort spriten så att liksom den här börsfesten... Men då är det lätt att man får bilden av att vi befinner oss i en glödande högkonjunktur i USA. Det gör man inte, för att vi har ju amerikanska konsumenter som är typiskt, vi har pratat om jättedeppiga, förvisso konsumtionen går bättre än så, men det går inte urstarkt, amerikansk sparkvot är ganska låg, så att det finns ju en del saker som det är det som kanske gör att den här sysselsättningsrapporten sticker ut, för att man tänker ju snarare då att om vi tittar på förväntningar på amerikansk tillväxt, BNP-tillväxt alltså i år, så har ju de snarare skruvats ner som en effekt av att inflationen blir högre och tar bort köputrymme för konsumenterna. Och de är ju en jättestor del av amerikansk ekonomi. Och då kommer den här rapporten, varför håller företagen på att anställa? Med tanke på att det också finns det här AI-temat på arbetsmarknaden, tänker vi att företagen lyckas ersätta arbetskraft med AI-agenter. Och det är ju svårt att säga att det syns i data. Nej, det syns ju tvärtom. Det fanns ju till och med i den här rapporten att det till och med fanns lediga tjänster som programmerare. Hur går det här överhuvudtaget ihop med hela den här stora berättelsen om någon slags AI-jobb-apokalyps? HR-jobb också, en annan sån här yrkesgrupp som ofta pekas ut som att där kommer AI-agenterna in och tar mänskliga jobb. Men det finns fortfarande företag som söker både personalvetare och programmerare i USA. Ja. Nej, men tyvärr är ju verkligheten mycket spretigare än man vill för att kunna skapa en sammanhängande berättelse. Och att data kan spreta i massa olika riktningar. De flesta, skulle jag säga, prognosmakare räknar ju inte riktigt med att AI-tekniken ska sätta sig i arbetsmarknaden så att det syns på ett makroplan i år. Utan att det är någonting som kommer, och att det kommer, i alla fall baserat på hur tidigare teknikskiften har skett, det kommer gradvis. Det kan ibland vara snarare så att det tar längre tid än förväntat, och när det väl sker så går det snabbare och mer omfattande än förväntat. Så att på det sättet så är inte det att vi inte ser större AI-effekter, det är inte direkt överraskande. Utan det är snarare kanske så att det finns ju en viss hype här som ju vissa bolag försöker i alla fall ta rygg på genom att säga att vi lyckas effektivisera, i alla fall när man pratar med aktiemarknaden,
Vi lyckas effektivisera och så nämner man AI som en effekt av det och så vidare. Det är väl rimligt att vissa typer av programmeringsjobb verkar ju ersättas, men å andra sidan dyker det upp andra. Och framförallt om man har då AI-kompetens så är man ju väldigt mycket efterfrågad just nu från mjukvarubolagen och alla som behöver den typen av stöd för att hänga med i teknikracet. Jag tolkar dig så här, hårdtolkar förstås. Sammanfattar. Spretiga tankar. Direkt efter att du har sagt att det inte går att stoppa in verkligheten i en berättelse ska jag försöka formulera en sån. Jag tolkar det som att vad du säger är att alla är bara så nervösa i allmänhet att vad som helst som är någon sorts nyhet, om den så är liksom positiv som den här arbetsmarknadsrapporten eller negativ, gör att man liksom reagerar. Och det är därför som det går så mycket upp och ner. Men egentligen så vet ingen vad tusan som pågår med något. Ja, men lite så kan man väl säga. Man får ju komma ihåg återigen då att till att börja med volatiliteten, så som vi brukar mäta den, VIX till exempel, många som känner till det måttet, den har ju varit snarare oväntat låg. AI-racet har ju överraskat kanske på uppsidan kan man säga, eller om vi tar halvledar-racet. Jag tror många investerare, man är ju alltid rädd då att missa en uppgång. De flesta är medvetna om att den här typen av uppgångar brukar sluta i alla fall delvis i tårar, även om det här tekniksprånget blir extremt makromässigt så att säga, brett och avgörande för ekonomin och mänsklighetens framtid. Ja, så bra för mänskligheten, dåligt för de som har investerat. Det är vad den här typen av tekniksprång brukar resultera i. Det brukar bli svårt att hitta vinnarna. Men det är uppenbart att just nu så är ju väldigt många, enligt börsen då, många vinnare. Och det racet vill man inte missa ändå, så gäller det att kliva av i tid. Och då är det ju det här att då vill man kanske boka vinster när de finns. Apropå förvirrade saker den här veckan. Vi har ju världshistoriens största börsintroduktion på gång. Apropå svåra bedömningar. Nu ska liksom marknaden prissätta ett företag. Vi pratar förstås om SpaceX, vår vän Elon Musk. Ett företag som bygger raketer, driver världens dominerande nätverk för satellitinternet och liksom i hög grad bär upp USAs militära kommunikation och liksom har Elon Musk som ledare och som nu kommer ut på börsen på det här sättet. Väldigt, väldigt svårt att bedöma och prissätta. Hur ska vi se på det här? Det är liksom historiskt förstås. Prissätta, vad tycker vi är ett rimligt pris? Vad tycker du? Vad är SpaceX värt? Och så min andra fråga på det temat som jag tyckte var rolig, den kom från Robert Armstrong i Financial Times, som är då känd för att ha formulerat det här begreppet taco trade. Och har för alltid skrivit in sig i historien då, där taco, Trump always chickens out. Men han var häromdagen inne på liksom, vad är det som händer? Säljer folk krypto för att köpa SpaceX? Apropå att den här marknaden med hög riskaptit kanske borde väl leda till att krypto går upp, eller om det är någon som begriper det där, men det går inte så bra för det. Liksom, är det för att liksom pengarna flödar in i SpaceX? Är det liksom samma kille som sitter på mycket bitcoin som nu kommer köpa massa SpaceX? Vad ska man kalla den här traden? Claes, vad är din take? Jag tycker att vi börjar med krypto, alltså bitcoin då, och guld för den delen, för har varit... De är inte alltid högt korrelerade, men just nu är de ganska högt korrelerade. Och de korrelerar också med det vi redan varit inne på, amerikanska långräntor. Så jag skulle snarare säga att det vi ser med räntemarknaden, att räntor stiger, realräntor stiger. Det är typiskt ganska dåligt för tillgångar som inte har någon direktavkastning, alltså ingen yield. Guld har ingen yield, bitcoin har ingen yield, det vill säga du får ingen ränta. Precis, vi konstaterade i förra veckans avsnitt att det var nästintill omoraliskt att investera i guld. Så det kan man lyssna på om man vill bli provocerad av det. Fortsätt. Nej, men så att, jag skulle snarare säga att orsaken till att både guld och bitcoin faller är att vi har den här trenden upp i räntor, inte minst
amerikanska realräntor. Så att det är ett samband som inte alltid är starkt, men just nu är det. Så är det säljer, sen kan det säkert finnas en annan som säljer för att köpa. Vi får se på fredag. Sen är det ju så att Elon Musk, han har ju en alltså det finns ju, även om alla tänker att okej, han tenderar att vara alltför optimistisk, onekligen så är hans prognoser för när saker och ting ska nå marknaden alldeles för aggressiva. Men man vill ju inte stå utanför hans projekt. Det är ju tydligt om man tittar på värderingen av Tesla till exempel. Så hålls ju den uppe av Musk-personligheten, och det måste man väl säga om SpaceX också, att det är ju ett bett på Musk i stor utsträckning. Jag har svårt att se att det här skulle vara lika håsad IPO om det inte vore för att Musk är så att säga hjärnan bakom. Och sen är det flera andra som väntar på att eventuellt springa ut på samma spelplan. Det ryktas ju om, eller det är ju på gång, men de kan ju dra tillbaka det. En börsnotering för både OpenAI och Anthropic. Så de väntar väl på att se hur det går här på fredag, för om de ska genomföra det här eller inte. Ja, det är ju delvis olika segment. Ja, det är väl Starlink tror jag som folk är mest intresserade av i det här SpaceX-grejen. Men det är ju också, gamla Twitter ligger ju i den där gruppen numera. Så att, det är många olika saker. Spännande cocktail av många olika ingredienser. Svår att prissätta. För oss som håller på med makro, liksom den stora bilden, spelar den här typen av, det är ju en jättelik börsnotering, vad spelar det för roll ur ett liksom makroperspektiv för oss som är intresserade av dem, eller skulle jag nästan säga för egen del, uteslutande intresserade av de stora linjerna när det gäller ekonomin? Ja, men det är ju ett tecken på finansiella förhållanden kan man säga. Vi vill ju generellt att man får ju inte glömma bort, du dömer ut hedgefonder, men hela finansiella systemet... Nej, när har jag dömt ut hedgefonder? Jag är ganska för hedgefonder. För att de var elaka och... Nej, har du det på band? Nej. Vi pratade om det tidigare i podden. Idag. Ja, nej, men det var inte hedgefonder. Det var väl kvantitativa tradingfirmor. De behöver inte vara hedgefonder. De behöver inte vara hedgefonder. Ja, det är de ofta. De kan vara det. Ja. Just den jag pratade om specifikt just då är ingen hedgefond. Fair enough. Jag är mer för hedgefonder för att de liksom förlorar med sina egna pengar. Det tycker jag de kan väl få hålla på med. Fortsätt. Ja, eller kundernas då. Men i alla fall. Ja, kunder. Vad var vi? Jo, finansiella förhållanden, ja. Så det är ju här, så som vi tänker på finansiella marknader, så ska ju de bidra med, alltså först är det privat kapital som ju finns, där ju investerare vill satsa stora pengar med väldigt hög risk för att det finns en publik marknad, att det finns möjligheten att sen sälja det här till en bredare investerarbas. Så det här är ju en väldigt viktig del i hela finansiella systemet. Och skapar ju då enorm kraft, innovationskraft och så vidare. Och när det här inte fungerar, alltså när vi har en väldigt iskall IPO-marknad, då ska man ju tänka sig att det också håller tillbaka den typen av privata investeringar. Så att på det sättet är det ett tecken på man kan tycka en bubblig, alltså risk för att det är en bubbla på marknaden. Men inte desto mindre så, vi pratade om bubblor nyss då, att det kan ju förvisso, oftast är det så, inte minst när den publika marknaden tar över, men även den privata, att det visar sig att den här investeringen inte blev så lyckad. Men tekniken överlever. Och att tekniken kommer fram bygger mycket på att det finns kapital där. Så det här är ju en cirkel som slut kan man säga när en sån här IPO sker. Och det är ett tecken på hur stark investerarviljan är just nu. Så att på det sättet så finns det definitivt makrokopplingar. Är det också någon sorts folkomröstning om vad världen tror om amerikanska kapitalismen och kapitalmarknaderna som sådana nu på fredag?
i den här börsnoteringen. Jag kallar det folkomröstning med tanke på, inte minst i USA, då, hur spetsigt ägandet är. Och den som kallar K-formade ekonomin och sådär. Så det är ganska många som inte är med och röstar, kan man säga, av amerikanska befolkningen. Eller för en del av världens befolkning. Men det är ju definitivt ett smakprov. Förtroendeomröstning. Förtroendeomröstning bland världens kapitalister, absolut. Bland världens kapitalister, det är det. Du svarar ja på den frågan. Ja, spännande. För en delmarknad. Ja, vi får se imorgon från när den här podden kommer ut. Vi går vidare. Det här att kapitalet drar sig mot USA, till exempel när man säljer sin bitcoin och köper SpaceX, om det nu är vad man ägnar sig åt, är ju någonting som har irriterat Europa länge. Europa och inte minst Bryssel vill ju gärna att kapitalet stannar här på den här kontinenten. Men det är även andra amerikanska saker som man har irriterat sig på mycket på sistone. EU har precis lagt fram ett nytt tech-paket för digital suveränitet. Hårda ord från EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyen. We cannot afford to depend on others for the technologies that keep our hospitals running, our energy grid stable and our services secure. This is about protecting our citizens, defending our interests and making our own choices. Och vad det handlar om att man ska minska Europas beroende av amerikanska och andra utländska techjättar, fast man menar egentligen amerikanska. Och det här handlar inte bara om AI utan om hela den digitala infrastrukturen, halvledare, molntjänster, datatjänster, AI, alla digitala tjänster. Och på något sätt narrativet från Bryssel är att det här är inte längre bara teknik, det här är säkerhetspolitik, det här är industripolitik, det här är geopolitik. Vi kan inte leva i en värld där den amerikanska presidenten plötsligt får för sig att liksom invadera Grönland, som vi hade en diskussion om tidigare i år som vi alla har förträngt, men den hände på riktigt, det var ingen ond dröm. Och i en värld där den typen av lägen kan uppstå, då kan liksom inte molnet som alla europeiska företag och som Ursula von der Leyen nämner, offentlig sektor och stater vara beroende av det här. Europa har upptäckt att molnet inte ligger i himlen utan i amerikanska datacenter och detta gillar inte Europa. Hur ska man se på det här, Claes? Men där är ju andra gången, det var ju då 2023 första 2023 kom. Ja. Yes. Och jag tror väl egentligen att man kan säga att det kanske är, Europa kanske är mer moget för det här. Med det menar jag att nu finns det ju bredare efterfrågan, tror jag, på saker som inte är amerikansk-centrerade. Det är den oro som man kan säga som funnits kanske mer politiskt tidigare och långsiktigt är nog lite mer utbredd bland både konsumenter och näringsliv. Att man vill ha, man har ju ändå under Trump 2 lärt sig att det här kan faktiskt bli, vilken sannolikhet man ska sätta för att saker och ting inte fungerar som de har gjort, det är svårt att säga, men att det finns en risk för att det blir en ännu tydligare brytning mellan USA och Europa. Det tror jag många som måste ha med sitt riskperspektiv, och då finns det ju faktiskt efterfrågan på att hedga sina bett, så att säga. Som ju då blir en kostnad, typiskt för att om man ska konkurrera med amerikanska bolag så ligger man efter och man har inte samma stordriftsfördelar och så vidare. Du brukar anklaga mig för att döma ut EU-projekt. Nej, jag är lite chockad. Du är ju verkligen så här team Ursula den här veckan. Jag vet inte vad det är som händer. Det är lite 180 grader. Jag säger bara att det är ett annat klimat som man presenterar det här i. Sen är det ju fortfarande de här frågetecken. Finns kapitalet? Finns riskviljan? För att det är fortfarande svindyra grejer man måste producera och stenhård konkurrens och sådär. Och det har ju inte skett så mycket i praktiken sen förra gången, i alla fall inte om vi tittar på marknadsandelar, så är det ju inte någon större förändring. Nej, skillnaden nu är att det är mer industripolitik den här gången. Man ska inte bara, eller i bemärkelse att man inte bara ska börja producera det som USA är bra på att producera, chip eller vad det nu kan vara.
Utan man ska också skapa europeisk efterfrågan på det. Så att det är liksom två sidor på ett nytt sätt. Så det är ganska ambitiöst. Det är industripolitik. Det är säkert, kan man tänka sig, bra för europeiska bolag. Vad blir det av det här? Jag skulle säga att det enda man kan säga i det här läget är att bara ta det här som ett exempel på att globaliseringen framåt är inte vad globaliseringen har varit under ganska många decennier. Det här är någonting nytt. Att man tänker på det här säkerhetspolitiska sättet när det gäller, i det här fallet, teknik och industripolitik. Det är liksom en stor förändring. Och det är därför som det kändes viktigt att ta upp det här. Det här är underrapporterat, inte minst i Sverige skulle jag säga. Men det är en stor sak. Ja, oklart varför du är så för Bryssel, men det är också ett tecken i tiden. Ja, men jag tror att man kan säga att det hade ju varit överraskande, kanske oansvarigt, om man skulle bara sitta och titta på från EU:s sida. Sen är det ju så att det här, vi tittar ju ofta på politiker i Europa och helst vill man ju titta på näringslivet och se att det är de som tar stafettpinnen. Men vi följer det här. Om det nu är underrapporterat så försöker vi att göra vårt för att det ska upp till... Du och jag är det här den här gången. Du och jag. Du och jag och Ursula. Vi går vidare till veckans lista med anledning av SpaceX stundande börsnotering. Den här cocktailen som innehåller satelliter och Twitter eller gamla Twitter och hela Elon Musks personlighet. Den kan ju förstås, i den känns det som mycket kan hända, och mycket kan hända när bolag ska börsnoteras. Därför har jag med anledning av SpaceX börsnotering satt ihop veckans lista på 3 av historiens mest kaotiska börsintroduktioner. Spännande. Vi börjar med Ant Group som var nya för mig 2020. Det här var världens största IPO tills staten sa nej. Det är bolaget bakom Alipay. Det här skulle bli världens största börs. Alibaba, precis. Den planerade en notering i Shanghai och Hongkong, men sen höll då Jack May, var han vd, ett tal där Jack han... Jack Ma höll ett tal. Ja, jag läste en bok om AI. Den är bra. Han höll ett tal där han kritiserade Kina, den kinesiska regimen, och kort därefter kallades han in till myndigheterna och den här börsintroduktionen stoppades. Så typ försvann. Han typ försvann, eller hur? Vad gör han nu? Så att låg profil, tror jag. Låg profil. Sen dess. Han trodde att han skulle till börsen, men Beijing påminde honom om att börsen låg i Kina och det var de som bestämde över saken. Så att politiska aspekter kan skapa kaos. Absolut, och det där blev, tror jag, en påminnelse, eller kanske ett uppvaknande för globala investerare som insåg att Kina är fortfarande Kina. Stat, det är kapitalismen det finns en gräns för vad man tillåter, och det gör ju att det är den här ständiga, nu ska jag inte komma in på dollardominansen och så vidare, men tilltron till kapitalismen i Kina är ju inte globalt tillnärmelsevis så stor som till den amerikanska kapitalismen, där man tror och vet att man äger det man gör. Så det där var det var kaos. Statligt kaos. Det var kaos, och frågan vad det där gjorde med det totala investerarförtroendet för Kina, det kan man fundera på. Apropå makroaspekter. Bra inspel. Plats nummer 2, veckans lista. Mest kaotiska börsintroduktionerna. Facebook 2012. Det gick ju bra så småningom, men det gör att man lätt glömmer bort hur mycket kaos det var då. Kommer du ihåg? Det var jättehypat. Handelsstarten drabbades av olika tekniska problem. Investerare och mäklare visste inte om deras order hade gått igenom, avbrutits eller fastnat i systemet. Det stängde första dagen bara marginellt över introduktionskursen, föll sen kraftigt. Det blev liksom rörigt.
väldigt rörigt. Sen blev det gick det ju bra för Facebook ändå. Men apropå just SpaceX, det här var superhypat. Väldigt många människor som man antar vet hur man gör sitt jobb inblandade, precis som med SpaceX, och ändå så blev det kaos. Jag tror du säger. Resten är historia lite grann. Resten är historia, precis. Så det är kanske en slutsats. Det spelar kanske inte så stor roll hur det går de här första dagarna. Vi kanske bara Nej, och Facebook eller Meta numera då har ju faktiskt haft några törnar sedan dess, men har ju typiskt klarat Zuckerberg har ju liksom klarat att vända förtroendet. Så det är ju ytterligare en sån här personlighet som är ganska avgörande för tilltron till bolaget. Ja, absolut. Men då har vi ett exempel på liksom politisk inblandning som skapar kaos. Här var tekniken. Det var liksom bara allmän oreda runt Facebook, trots att man kunde ju tänka sig att de borde ha varit förberedda. Plats nummer 1. 3 av historiens mest kaotiska börsintroduktioner. Tips till Elon Musk inför fredag. Det här var nytt för mig. Bats Global Markets 2012. Det här är roligt bara för att det är en börs som inte klarar sin egen börsnotering. Ja, det här är jag idel öra. Det här lärde jag mig igår. Det kändes som liksom den renaste formen av börsintroduktionskaos. Att du själv är en börs och du lyckas inte börsintroducera dig själv. Det här var liksom en elektronisk börsoperatör. Hela affärsidén, liksom, vi kan få aktier att liksom handla snabbt, effektivt och stabilt. Sen skulle man börsintroducera sig själv. Och vad hände? Tekniken havererade. Det är liksom som att ett flygbolag kraschar samtidigt som de försöker demonstrera sin nya säkerhetsrutin, tänkte jag då. Och satte det som nummer 1 på listan. Jag tyckte det var roligt. Ja, men hur gick det sen då? Hur gick det sen med aktier? Det måste jag få kolla upp till nästa vecka. Eller om det är någon som har koll på det här. Jag hittade en artikel om det här. Jag tyckte det var roligt. Sen skyllde man enligt Reuters på en mjukvarubugg. Och det kändes som att just eftersom det var liksom det man höll på med så skulle man inte... Ja, du förstår vad jag menar. Jag tror du skulle ha Telia... Det är kanske svårt att sätta den som den... Var det kaos? Var Telia-aktien kaos eller var det bara dåligt? Alltså det är skillnad mellan kaos och dåligt. Eftersom det blev så mycket av en folkaktie så blev det väl en ganska stor utbredd besvikelse. Ja, det var väl lite besvikelse är inte samma sak som kaos. Jag har liksom försökt fokusera på kaos. Alltså, kaos är liksom precis, du är en börs och du kan inte börsintroducera dig själv. Det är kaos. Det är kaos. Eller så här, det är något som blir fel med tekniken trots att du är ett techbolag som Facebook är. Eller liksom Kina, liksom, du är ett bolag kommet ur liksom den kinesiska statskapitalismen och din börsintroduktion faller på att du liksom får problem med den kinesiska statskapitalismen. Det är så jag har definierat kaos den här gången. Korrekt skulle jag säga. Helt korrekt i vanlig ordning. Helt korrekt. Ja, vi får se hur mycket kaos är det inte på marknaderna. Det är bara nervöst skulle jag säga. Upp och ner och svårt att förstå varför. Vi har fått lite mer klarhet. Jag förstår lite bättre vad som händer i alla fall. Tack för det bidraget, Claes. Vi är tillbaka igen nästa torsdag förstås som vanligt. Innan dess... Läs Finansmagasinet, går att köpa i vanliga affärer nu om man vill läsa till exempel mina texter. Lyssna på Börssurr på fredagar. Det ska bli intressant att höra vad de har att säga om SpaceX och också vad som händer på marknaderna med Gabriel Mellqvist och Henrik Mittelman. Lyssna på Dominoeffekten som kommer ut på onsdagar för den stora geopolitiska bilden i lite lugnare tempo än vad vi har här, skulle jag nog säga. Och glöm inte att prenumerera på Världsekonomin och glöm inte bort att jag och Claes firar 100 avsnitt om 2 veckor. Och vi tar gärna in frågor till det avsnittet. Är det någonting ni vill veta så mejla mig katrin.kelos@efn.se. Vi ses igen nästa vecka. Hej då! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.